Tyskland och Sverige det är de två länder som har tagit emot mest flyktingar i Europa. Båda länderna har problem med detta, men jag upplever ändå att Tyskland klarar saken bättre. Och En faktor det kan vara att tyskarna vill ha ordning på saker och ting. Attityden är att det står runt samma vem du är, men du ska inte störa eller skada andra människor. Och så är det förstås det här med att man har en polis som fungerar på ett rimligt sätt. Men det är värt att fundera ett varv till över varför Tyskland verkar ha någorlunda kontroll vad gäller till exempel unga människor med invandrarbakgrund medan det blir allt mer vilda västern i Sverige. Ser man till dödligt våld med skjutvapen bland män i åldern 15 till 29 år så är den svenska siffran ungefär 1,1 av 100 000. Alltså 1,1. I Tyskland där ligger den siffran på under 0,1. Det här är ju naturligtvis någonting att, att fundera över. Arv, miljö Socioekonomiska faktorer, religion, omänska förorter, värderingar, traditioner, kulturella skillnader, en havererad och repressiv drogpolitik, förvaltningskris inom polisen. Ja, det finns många faktorer som bollas i den svenska debatten. Men låt mig kasta in ytterligare en tanke. Vissa unga människor med utländsk bakgrund kanske inte tycker att det är värt att integreras i det svenska samhället och jag kan på sätt och vis förstå det. Jag vill inte heller vara en del av det småskula svenska samhället. Det är därför jag har flyttat till Berlin. Här råder både frihet och ordning. Det mesta det är som sagt fritt så länge man inte stör någon annan. Här behandlas man som en vuxen människa med eget ansvar. Här visar människor varandra en helt annan respekt än i Sverige. Här säger man ifrån när någon beter sig dumt. Och Friheten gör Berlin till en ofantligt mycket mer levande och rolig stad än Stockholm. Kreuzberg och Friedrichshain är allt som Södermalm skulle vilja vara, men aldrig någonsin kommer att kunna bli. Det här är ett samhälle som man vill leva i och vara en del av. Även om det ibland naturligtvis också har sina sidor. Kan det vara så att utanförskapet i Sverige inte bara består av alla de redan sönderdebatterade förklaringsmodellerna, utan även på att det inte är tillräckligt tilltalande att vara på insidan. Och att andra strukturer då får större spelrum. En av de bästa sakerna om att bo på kontinenten, det är livskvaliteten. Att kunna köpa sig en väg i att få köra hur fort man vill på autoban. att få röka på de barer som så tillåter och att den som vill får öppna en bar utan en massa onödigt krångel. Att den enda viktiga regeln för krogar och klubbar är att de inte får störa kringboende efter klockan 22 på kvällen och att det ändå finns möjlighet att roa sig dygnet runt. Um, här finns ett... Müller myller av liv och kreativitet som frihet under ansvar för med sig. Och här finns ett levande och intressant kulturliv. Kan det kanske vara så att man upplever att det är mer värt mödan att anpassa sig till livet i Tyskland än i Sverige? Jag vet inte. Men jag tycker att det är en intressant tanke. För att avsluta den här jämförelsen mellan två länder som har gått olika vägar. I Tyskland så har man både frihet och ordning. Men i Sverige så har man varken frihet eller ordning. Finns det möjligen några slutsatser som man borde eller skulle kunna dra av detta? thank